Varför har Meg Rosoff tilldelats årets pris? Hon är en fantastisk författare och hennes ungdomsromaner kan läsas som en sorts existentiella dramer där normer, värderingar, ideologier kastas om och ifrågasätts. Och hon är en förvandlande författare. Ingen bok är den andra lik. Och på vilket sätt arbetar hon i Astrid Lindgrens humanistiska anda? Hon är en förnyare, precis som Astrid Lindgren. Hon tänjer på gränserna. Men hon har också en väldig respekt för människan. Och vad hennes böcker ofta handlar om, det är ett sökande, ett sätt att bemästra tillvaron, att få fatt i livskänslan. Och har man aldrig läst någon bok av Meg Rosoff tidigare, var ska man börja? Man kan börja med debutboken How I Live Now. Men man kan också gå vidare i författarskapet och läsa en otroligt rolig bok som heter There's No Dog. Eller en senare bok som heter What I Was, som är en sorts reflekterande minnesprosa. Så man ser att de varierar sig hela tiden.